om hur vi ska leva. För det är ingen som berättar det för oss längre. Det är inga präster, det är inga lärare, det är inga föräldrar som guidar oss längre. Utan de flesta liksom sakerna, då får vi liksom stämma av och kolla med omgivningen eller kolla på nätet. Hur brukar andra människor göra? Och allt är liksom upp till en själv. Och samtidigt som vi ska göra det här och ta reda på vilka vi är, så ska vi också vara autentiska. Det är också väldigt viktigt. Så vi berättar allt vi gör om det mesta, aktiviteter vi gör och sådär. Sen så finns det studier som pekar på att om man frågar människor, berättar du för mycket om dig själv? Så säger de, nej det gör jag inte. Och sen så, men mina vänner och bekanta, de gör det. Det är ungefär som med bilkörning, att 90% av alla män tycker att de är bättre än genomsnittet på att köra bil. Så vi har väldigt svårt att liksom se skogen för alla träden. Vi är inte en del av det, men den stora summan är väldigt självutlämnande, tycker vi.